Vi är i Stockholm för att vi ska träffa andra potentiella svenska kunder. Vi har via kontakter anordnat ett seminarium där vi ska prata om våra erfarenheter av att skaffa en högre kunskap om kundernas beteende. Ju mer vi vet om kunden, ju bättre kommer företagen att kunna leverera och öka sin försäljning. K2C är ett kontaktcenter som finns i Helsingborg och i Göteborg. Vi driver ju ett kontaktcenter, men vi har tre delar inom kontaktcentret. Vi har teknikutveckling, vi har där man kan köpa kapacitet, det vill säga våra medarbetare hjälper andra kunder med deras kundtjänst. Och vi har också utbildning. Vi har köpt från Provad ett kundsupportsystem som heter ICC, som står för Intelligent Contact Center. Det vi har använt med stor succé skulle jag vilja säga, det är Robotics, där vi hade en kund som är lite desperat behövde uppdatera hela sitt adressregister för de skulle skicka ut en ny jubileumskatalog och de ville att vi skulle ändra alla adresser. Vi hade 2 veckor på oss och vi såg inte hur vi skulle kunna göra detta med de resurserna vi hade på mindre än 8 veckor. Det som hände var att vi ringde till Provad och vi hade hört talas om deras robotics men vi hade inte riktigt förstått hur det fungerar. Och då sa jag, hur lång tid behöver vi på oss för nu har vi bara 1 vecka på oss. Sen ska de göra sitt utskick till alla kunderna. Vi kommer att lösa det. Så den kunden blev väldigt nöjd, så det är fantastiskt roligt. Jag tror att Provads tjänster kommer att göra att vi blir effektivare. Vi kan erbjuda våra tjänster en bättre helhetslösning. Utmaningarna vi har idag är att det finns många olika kanaler, men högerarmen vet inte vad vänsterarmen gör. Det här systemet gör att vi enar alla samlade krafter till att ge kunden bästa möjliga service.